Jag har löst den här uppgiften med hjälp av att manuellt rita upp de här båda räta linjerna och försöka avläsa skärningspunkten. Jag tänkte visa hur jag löser den här med min räknare. Jag använder nu min Casio FX-CG50 och då trycker jag 5 här för graf. Och nu har jag redan en graf inritad, så jag trycker exit för att komma tillbaks till grafläget. Och så sen så vill jag ta bort de här. Ta bort och ta bort den andra också. Så där. Och så sätter jag in mina två linjer. Så jag sätter då x adderat med 1 där. Och den andra linjen då, den sätter som minus 2x plus 3. Så minus 2x plus 3. Så där. Och så sen så går vi i window och vi kan sätta standardfönstret där. Så där. Och så ritar jag draw, så får jag de här linjerna uppritade och det liknar ju ganska mycket det jag hade gjort här. Så det jag ska göra då är att tala om skärningspunkten här. Och det får jag genom att gå till G-solve och så sen skärningspunkt till intersect. Så trycker jag det och då får jag fram skärningspunkten. X är lika med 0,666667. Det här är ungefär lika med 2/3 då. Och här 1,666667, det är ungefär lika med 5/3. Så om jag använde miniräknaren så fick jag alltså följande. Jag kan skriva det här då. Y är ungefär lika med 1,16667. Det vill säga att Y är ungefär lika med 5/3. Och x det var 0,66667 då. Så x var ungefär lika med 0,6667. Det betyder att x är ungefär lika med 2/3. Så där har jag mina svar utifrån när jag använde miniräknaren och räknar här. Och miniräknaren kan ju uppskatta den här skärningspunkten på många gånger betydligt bättre än vad jag gör med ögonmåttet. Men ändå, det där är inte så tokigt uppmätt.